åkte ett där, 5 stycken i den där lilla röda hissen. Så den gick sönder, eller det kom att fotocellen i dörren, så att det var något fel. Vi hoppas den fungerar så vi kan ta video på den också. Gammal telefon. Det är information. Igen. Den var hiss för allmänheten.